Tjena allihopa och välkommen till det första avsnittet av Mord i våra sinnen. Och det vi ska göra nu är att vi kommer ha ett försnack och sen kommer vi spela upp intervjun och sen ska vi ha ett eftersnack. Och det vi ska prata om nu det är medians syn på allt det här. Och den vi intervjuar det är ju trippelmördaren Rickard Nilsson. Och Johanna ska få förklara nu hur media ser på det. Ja, precis. Jag ska bara berätta lite kort om själva händelsen. Det var ju 1999. Så Rickard hade en fasad, att han var framgångsrik och lyckad, hade mycket pengar. Men i själva verket var inte situationen så. Utan han var i desperat behov av pengar och var beredd att liksom gå långt för att få tag på dem. Så han skulle sälja en fin bil som han inte hade. På den, det ringde en bilförsäljare och ville köpa bilen, eller i alla fall titta på den. Men han anade att det var något konstigt. Så han tog med sig sin pappa och sin pappas kompis för att träffa Rickard och titta på bilen. De hade inga pengar med sig till mötet och Rickard hade ju ingen bil eftersom att han inte hade någon att sälja. Men situationen spårade ur eftersom att Rickard skulle råna dem, var tanken från början. Och eftersom att de inte hade några pengar så gick det snabbt utför. Och det slutade med att alla tre blev dödade. Och det är ju hemskt det som hände. Men hur har media målat upp allt det här? För jag tänker på att vi som har träffat honom, hur trevlig han var när vi träffade honom och så positiv och så hjälpsam. Men det kommer vi prata om i eftersnacket. Men liksom, de har ju målat upp han på ett... Han, det var en hemsk händelse, men media gjorde det liksom ännu hemskare. Alltså media målar ju upp Rickard som en fullblodad psykopat i princip. Och han är också svårbedömd enligt kriminalvården. Bland annat står det i hans utredning från 2017 när han ansökte om tidsbestämt straff att de experterna kan inte avgöra ifall det återfallsrisken är hög eller inte. Och ja, medierna som sagt målar ut honom som en psykopat och att han är överintelligent. Det jag också kan nämna är ju faktiskt att man kan få sitta hela sitt liv i Sverige. Då heter det obestämd tid. Och när fick han tidsbestämt? Han fick tidsbestämt förra året. Han var ju dömd till obestämd tid från början. Och ansökte första gången om tidsbestämt 2013. Då nekades han eftersom att de ansåg att han inte var rehabiliterad. Och att han liksom under hela tiden i fängelset egentligen hade målat upp en fasad. Och att han hade utvecklats och lärt sig nya saker. Och liksom agerat med människor. Men att han i själva verket hade lärt sig hur han skulle agera för att framstå som en bättre människa. Så man kan se att han har en mask på sig helt enkelt. Ja, precis. Det var deras bedömning 2013. Men han är ju väldigt smart man ändå. Han har ju väldigt mycket högskolepoäng. Ja, precis. 1200 för att vara exakt. Och då kan vi säga att för heltidsstudier på 3 år, då läser man 180 poäng. Så då förstår man ju hur mycket han har läst under tiden i fängelset. Han har även släppt många böcker. Ja, 5 stycken. Samtidigt då som han har pluggat. Så att han har liksom hållit igång hela tiden i fängelset. Men kan man inte se det som ett litet tecken på att han vill förbättra sig? För jag menar, det är ju inga skitutbildningar han har tagit. Jag menar, vad är det han har utbildat sig till? Han är jurist. Han har läst mycket psykologi i alla fall. Han har läst civilekonomi. Ja, han är författare. Han har läst rättskunskap. Han är beteendevetare. Och det är liksom... Bara för att nämna något. Ja, precis. Och då tänker ju i alla fall jag lite så att är det inte ett sätt för honom att bevisa att han faktiskt har ändrat på sig med tanke på det är ju inte till exempel vaktmästare eller sopgubbe han har utbildat sig till utan det är väldigt höga utbildningar. Visst, han har suttit inne väldigt länge och han har tiden till att utbilda sig men liksom en mördare som utbildar sig till allt det här. Ja, fast jag tror också att det kan vara lite vad de anser vara problemet liksom att han är så intelligent, han har kunnat utbilda sig till allting det här. För alltså, han är ju en av de högst utbildade i hela Sverige. Så allt det här har med att göra att han vill bli fri då, att de sätter in det här som liksom, det här är hans mask. Ja, precis. Att han har pluggat för att han ska kunna bli fri och kunna liksom lura alla. För vi vet ju också att även experterna säger att den här människan absolut inte borde släppas ut. Nej, de vill ju ha honom i fängelset. Och det var också därför han blev nekad 2013. Och som sagt, de sa förra året att de inte kunde bedöma om återfallsrisken är hög eller låg. Då tycker jag att vi faktiskt avspelar upp
intervjun med trippelmördaren Rickard Nilsson, så ses vi i eftersnacket. Ja, då sitter jag här med Rickard Nilsson och du kan väl börja lite med att berätta om dig själv. Ja, var ska man börja någonstans? Ja. Namnet känner jag ju till som en, ja, 42 år, tämligen högutbildad, författare, journalist och även livstidsdömd. Och det är väl lite det vi ska utgå ifrån idag. Ja, ja precis. Vad var det som hände innan mordet och kring mordet? Oh, det är en ganska lång historia. Man har ju försökt lägga pussel genom åren med, vad ska man säga, med psykolog och terapeuter. Och det har ju blivit att man kan ju aldrig fullända pusslet helt. Men det var liksom att jag som, man var ungdom, man ville ha allting direkt. Man hade någon form av falsk mask av framgångsrikhet. Och när man krackelerar för mycket, då ledde det ena till det andra. Vilket då ledde till att ett desperat behov av pengar för att inte förlora masken. Som då tyvärr ledde till ett rån som utmynnade i ett trippelmord tyvärr. Det var en ond spiral kan man säga. En väldigt ond spiral. Hade det kunnat förhindras på något sätt, tror du? Mitt mindset på den tiden var helt, det var väldigt skevt. Det var liksom skygglappar på, det var detta som var det viktiga, ingenting annat. Det går alltid på efterklok och det är klart att det finns saker man hade kunnat och velat göra annorlunda, men det går tyvärr inte att göra ogjort. Nej, precis. Det tog ju rätt sån tid sen innan du tog på dig morden efter att du hade erkänt, eller efter att du hade blivit dömd. Ja, alltså det är lite missuppfattning där. Det tog en viss tid innan jag erkände offentligt. Ja. Och jag hade ju pratat med, jag har gått i samtalsterapi nästan hela straffet. Så man gick ju där med psykolog och terapeut och man hittar någon man får förtroende för, sen byter de ut dem och sen så allt det där. Så just, och jag gick hos en diakonissa på Tidaholm också. Och där erkände jag nog say, 2-3 år innan jag erkände offentligt. För när jag väl hade bearbetat, och, för det handlar mycket om att komma till ro och hitta den där punkten där man faktiskt kan leva med sig själv för att man har gjort något sådant. Från början bara stängde jag av. Det var inte jag, det var alltså, det var någon form av desillusion från den egna sidan också. Därefter gick jag över till att liksom bara bearbeta och när det var som intensivast var det naturligtvis jättejobbigt. Och sen när det väl var gjort så började man prata om liksom, ja, utifrån den mediala uppmärksamheten som varit och i viss mån har varit hela tiden. Så det, ska man göra någon form av offentlig späkelse av det hela. Och sen pratade jag med anhöriga och vänner och sånt och kom fram till okej, fine, ja. Och det var då det var offentligt. Så många tror att jag erkände offentligt när jag gick ut i tidningarna att det var erkännat, men det hade skett flera år innan faktiskt. Ja, men det är ju en rätt så viktig grej ändå. Ja, men det är ju det. Hur kändes det att sitta inne så länge? Alltså när du blev dömd så var det ju ändå livstid liksom. Det var lite så att jag vet att en del epitet har ju varit den leende skrattande mördaren. Mm. Och han log i rätten, han log när han fick livstidsdomen, har det stått någonstans. Och det är lite konstigt, hur kan jag leva? För livstidsdomen är en så kallad kanslidom. Den kommer alltså efter 2 veckor. Och den delges alltså av personal till mig i cellen. Så det kan ju omöjligt ha varit någon som har sett den, förutom personalen. Men det har ju framkommit efteråt att det var någon som ringde till tidningarna där också. Och anledningen till att jag faktiskt log och tog mig ganska gott mod var att min advokat hade förberett mig någon månad innan vid något förhör att Rickard, nu har du så pass mycket bevisning, du kommer dömas. Du kommer få livstid. Då jag bearbetade, låt det sjunka in, så slipper det bli en chock när domen kommer. Så jag hade en väldigt bra advokat, väldigt rak och tydlig, precis som jag vill ha det. Så när väl domen kom, då var jag liksom, jag vet att det blir livstid. Så då kommer de, ja, de kom alltid, jag tror de kom 3 stycken. Just i sådana stora domar så vi liksom, man ska inte utagera eller vad det var. Och så gav de mig dom, ja du kan väl läsa denna i lugn och ro, så kan vi skriva under om du är nöjd eller alltså var nöjd med domen och så vidare. Och då levde jag, ja det är lugnt, så jag, det är inga problem. Och det var väl någon av dem som ringde tidningen och fick lite extra lön för allt den månaden. Ja, såklart. För jag var ju beredd på det och då var det inga konstigheter. Hur fördrev du tiden när du satt inne? Häkte eller anstalt? Anstalt. Anstalt, alltså det var ju studier nästan uteslutande. Jag hade turen direkt efter riksmottagningen. Där man då kommer, alla män som är dömda till 4 år och mer kommer automatiskt dit. Där en bedömning körs om man ska utifrån säkerhetsaspekter, sysselsättningsbehov och så vidare, var man ska placeras, avdelningar, anstalt och så vidare.
Och direkt efter det kom jag till en avdelning, högre säkerhet, strax under så kallad bunkerplacering. Men då hade börjat ett högskoleexperiment där. Så jag kom dit samma dag som de hade sin introduktion från läraren på Örebro universitet. Och då eftersom jag behörig så fick jag hoppa på. Och det var sociologi just då. Och sen på den vägen så har jag bara fortsatt studera i princip hela verkställigheten. Ja, så du har ju läst otroligt många poäng när man läser om det liksom. Det har blivit ett och annat, men det blir så när man kan koncentrera sig där inne. De första åren så pluggade jag ju för att stänga av och inte behöva tänka på brottet eller vad jag har gjort. Så liksom, ibland läser jag tredubbel heltid. Och just för att, ja men då jobbar jag. Man hade datorprovet på den tiden, på långtidsavdelningen. Så jag gick, jag pluggade, gick åt, duschade, gjorde mig i ordning. Pluggade igen, pluggade långt in på natten till jag var trött. Gick och la mig, gick upp igen, började om hela proceduren. Så gjorde jag det kanske ett par år. Då hinner man med ett par poäng extra. Tror du att du hade läst alltså någonting av det du läste om du hade varit odömd? Alltså jag började plugga på utsidan. Jag började plugga bland annat. Jag höll på att välja mellan om jag ville bli civilekonom eller jurist. Så jag började läsa lite nationalekonomi på högskolan i Kristianstad. Och så även EU-rätt. Men så pluggat hade jag nog gjort, men inte så mycket och det blir uppenbart ingenting av det hela skiten. Alltså. Trodde du att det skulle bli utsläppt någon gång när domen kom? Man tänker inte så då. Nej. Det man gör är att man tänker att möjligheten alltid måste finnas. När väl den nya lagen om omvandling och livstidsstraff kom i 2007-2008 någonting. Efter jag hade sett ett par domslut som har gått igenom upp till högsta domstolen, då kunde jag räkna ut ungefär var jag skulle hamna. Men det är alltid förutsättning för att få tidsbestämt är ju att riskbedömningen är bra. Är den inte det så folk kommer sitta till de dör. Några kommer, och det finns de som har gjort det redan. Så alla diskussioner om att livstid inte är livstid, de stämmer inte. Livstid kan mycket väl vara livstid och tills de får tidsbestämt så är det livstidsstraff. Det blev väl rätt så häftigt för dig, för du blev väl, du fick tidsbestämt förra året. Ja, precis. Ja. Jo, ja. Det var ju, och jag hade ju inga egna permissioner innan jag fick tidsbestämt. Så min första egna permission var ju juni förra året. Så det var liksom bara en snöbolleffekt liksom, allt rullade på väldigt snabbt. När du satt inne så har vi läst också att du hjälpte andra intagna med olika saker. Det var någon som läste jag kallade dig för fångarnas organisatör. Ja, alltså jag har väl hållit en och annan strejk genom åren och så har jag väl hjälpt folk. Men det är juridiskt alltså. Jag har inga problem att sitta inne. Jag har gjort min straff, jag tar min straff. Inga problem alls. Och jag förstår att det måste finnas hårda regler i synnerhet desto högre säkerhet man kommer till. Men regler för reglernas skull fyller ingen funktion. Det motarbetar rehabiliteringen. Det skapar en hård atmosfär. Skapar mer bråk och oro. Och regler måste finnas, men det ska finnas ett skäl bakom dem. Så ibland har jag tyckt att det stämde eller de misstolkade era lagstiftning. Då valde jag att kanske protestera mot detta. Och då gjorde jag liksom det med pennans hjälp istället. Och jag menar, det kan vara språk i pennan är mäktigare än svärd. Det är faktiskt det. I många fall i alla fall. Vad tycker du om Sveriges rättssystem? Du har ju liksom båda delarna, både läst rättskunskap och liksom egna erfarenhet från insidan. Det finns bra och dåliga, som med alla system. Sen ska man ju inte glömma att vi faktiskt sitter i Sverige. Sverige är ett bra land, generellt sett. Även om de uppe i regeringen och riksdagen just nu leker samlåda, men normalt sett så är det ju det. Och jag vet många, men tänk om du suttit i Ryssland, tänk om du suttit i USA, men hur det är relevant. Det som jämför äpplen och päron. Ska vi jämföra Sverige, ska vi jämföra med någon form av kulturell anknytning. Alltså Norge, Danmark, Finland, Island. Där kan vi köpa, för det liksom, vi har ju nästan varit ett land en gång i tiden. Så jag menar, där kan man jämföra. Men att jämföra med Thailands Bangkok och Hilton, eller, alltså, det är bara dumheter. Eftersom fängelset, brukar man ju säga, ur ett kriminologiskt perspektiv ska spegla den lägsta klassen i samhället. Eller strax därunder. Och då är ju också det materiella där enligt samma principer. Och jag menar, folk glömmer och folk, ända till de sitter där, så vet de inte. Det är att vara borta från nära och kära. Att vara helt, ja du har en säng, oj du har en tv, ja och.
Du sitter inlåst, du får inte krama dina nära och kära, du får inte träffa dem du vill, du får inte ringa vem du vill. En del har så hårda villkor att de får inga telefonsamtal eller besök alls. Mm. Så jag menar, ja, det är inget gnäll, och jag menar inte att någon ska tycka synd om någon. Man måste bara förstå omständigheterna för att kunna ha empati för situationen. Och frågan är ju att vilken typ av människa vill de ha ut? Vill de ha någon som har blivit bitter på samhället och riskerar att återfalla? Eller vill de ha någon som faktiskt kanske hittar verktygen att hitta tillbaka in i samhället? Vem vill de ha som granne? För 99% av alla kommer ut i en dag. Och då ska de fråga sig, vem vill ha som granne? Det är den frågan de måste besvara. Nu när du tog upp det om riksdag och regering, så tänk, det var ju väldigt mycket prat om alltså, hårdare tal mot brottsligheten och så inför valet. Vad tycker du om liksom, en sån resonemang? Alltså, de resonemangen finns ju för varje val. Det är ju tacksamt. Ingen vill ju ha lägre straff. Men för de säger, men det är vad folket vill, det är folkviljan och vi måste tydliga. Men det har ju funnits ett antal undersökningar. En av dem jag kommer ihåg väldigt väl, det var någon kriminologisk institution i Sverige. Jag tror det var Stockholm, lite osäker. Som hade gjort någon undersökning. De hade tagit ut ett antal verkliga domar. Och de hade gått igenom dem och så hade skrivit ner faktaomständigheterna. Sen har de tagit ut en fokusgrupp utifrån akademiska regler och urvalsprinciper. Sen hade de då berättat om respektive mål, förklarat bakgrunden till både brottsoffrarna, de som gärningsmännen och så vidare. Sen hade de frågat fokusgruppen, vad hade ni dömt i varje mål? Och det visade sig att mer än hälften, jag tror det var till och med 70%, men jag låter det vara osagt. Men mer än hälften dömde lindrigare än vad domstolen hade gjort i verkligheten. Vilket visade, när det inte är löpsedlarna som styr hur man tänker, när det inte är sensationalistiska journalistiken som styr, och de får tänka själva och de står bakgrunden, då helt plötsligt sätter de lägre straff. Och då visade det att folk egentligen inte vill ha hårdare straff. Och jag upplevde också när jag pratat med ganska hårdföra personer, efter en diskussion, då kommer det, ja men du kan ha en viss poäng där och så vidare. Ja men, för en dialog istället, där hårda retoriken, det hjälper ju ingen. Om vi ser på det bästa med att sitta i fängelse, om det finns alltså något sånt. Alltså det bästa är väl väldigt svårt att säga, det finns ju ingenting bra, och det ska inte vara bra heller, men det är väl att är man tillräckligt kunnig så kan man ta vara på de rättigheter som finns. Jag brukar säga att fängelselagen är väldigt bra skriven. Där finns tydliga rättigheter och skyldigheter. Problemet är väl att du måste vara jurist för att ta tillvara på dem. Som allting när man har myndighet att göra. Det finns ju folk som tycker att du är en av dem som kan sitta inne hela livet. Mm. Vad tänker du om det? Alltså jag har full förståelse för det. Och jag är den första, jag skriver ju själv på Flashback under eget namn. Och jag är den första som försvarar deras rätt att säga det som det görs på ett respektfullt sätt och någorlunda rimligt sätt. Hårda ord är inga problem. Jag slänger inte över till hot eller andra dumheter. Men jag menar, jag har full förståelse för att i synnerhet brottsoffer vill det. Ja, men är det inte bättre att jag har tagit vara på tiden, gjort någonting av den och kommer ut och får möjlighet att göra någonting av och betala tillbaka den skuld som aldrig kan återbetalas än att sitta inne och kosta en massa pengar hela tiden? Och jag menar, så länge riskbedömning, och det görs gedigna riskbedömningar. Det är alltså ett expertteam från rättsmedelsavverket som går igenom varenda liten sak, varenda liten nyliga test. Så länge den uppfylls och det är låg risk, varför ska man kosta pengar istället för att bidra till samhället? Känner du dig hotad någon gång från liksom allmänheten? Nej. Det är jätteintressant att de allra flesta har varit väldigt positiva. Det har kommit upp till folk med på gatan, någon på tunnelbanan och sånt liksom, och samtliga av dem har faktiskt varit positiva. Ja, men det är ju skönt. Om vi tittar framåt istället, hur ser du på framtiden? Vad vill du jobba med och vad vill du göra? Ja, alltså, tanken är att bo i Stockholm som jag gör nu på halvvägshuset och kan få en lägenhet eller något sånt här sen. Fortsätta jobba som journalist och författare. Jag älskar att skriva ordet eftersom att det har gett mig så mycket där inne. För det insåg jag på häktet att man kan, vad som än händer, så länge jag inte är våldsam kommer jag alltid kunna ha papper och penna, även om jag sitter isolerad. Mm. Och då tänkte jag att ja, men då kan jag alltid skriva. Så det har liksom blivit ett sätt att bearbeta och komma vidare också. Så jag kommer fortsätta skriva böcker, jag jobbar för magasinet Paragraf nu och skriver ju en hel del där. Och så håller vi på med en egen podcast också. Där vi håller på att spela den första avsnitten och ska köra ganska, i alla fall 3 säsonger, det är väl tanken.
Jag vill ha röda tråden, men vi kommer att göra det mer lite som många poddar, intervjupoddar så att säga. Vi kommer att lägga upp det lite mer dramaturgiskt. Att första avsnittet är om mig, men sen ska vi ha liksom gäster i varje, liksom, ta upp olika aspekter, allt från anhöriga till brottsoffer till göra den röda tråden. Men så alla som jag stött på och träffat på genom åren så kan man liksom ta in dem. Och så samtidigt kommer vi vara allmänbildande, vi kommer att berätta hur fängelset fungerar, hur häktet fungerar. Olika aspekter där omkring. Hur kom idén till den då? Det var en bra fråga. Jag, min vän Nina och min vän Henke, det är vi tre som gör den. Vi har haft ganska mycket diskussioner om olika roliga saker man skulle kunna göra och göra någonting av. Så dök väl den upp från någon av oss. Eller gemensamt. Är det något premiärdatum på den? Nej, det vågar vi inte säga. Vi håller på fullt med alltihopa, men förhoppningsvis om cirka en månad blir det väl. Och då kommer du liksom gå ut med den så att den finns? Ja, jo. Alltså den kommer att ligga i mina sociala medier. Fängslad kommer den heta. Ja, det låter spännande. Ja, det blir intressant. Det är ett intressant projekt. Ja. Det är mer arbete än vad man kan tro, men speciellt som vi vill lägga upp det lite. Inte bara prata, intervjuer, utan vi vill liksom ha lite dramaturgi. I slutet av varje så jag har liksom nästan en följetongsljudbok. Alltså där är avsnittet kronologisk ordning om mitt liv, fängelset och så vidare. Där vi går vidare steg för steg, så då har jag liksom kanske 5 minuter segment i slutet där. Som börjar med upplösning av cliffhanger i förra och så en ny cliffhanger för nästa avsnitt. Mm. Så det är ett sånt dramaturgi vi har så på till. Mm. Ja, det kan ju bli spännande. Böcker, har skrivit också 5 stycken. 5 stycken hittills, så det är ett par till på gång. Mm. Så det har varit 3 kriminalromaner och en biografisk. En skildring, det är väl den som gått bäst, en livstidsdömd dagbok. Skildrar ju ett liv på Tidaholmsanstalten, mm. dagboksform. Och så har vi ju en diktbok också som jag skrivit. Jag tycker om att skriva haiku, den där japanska diktformen. Mm. Jag tycker att destillera ner det till 3 rader och få med det väsentliga. Mm. Alltså, och jag är förvånad med tanke på hur smal den ändå var, så fick den extremt bra, mycket bra recensioner. Så jag är ganska nöjd med den. Ja, det är klart. Du sa fler böcker på gång. Ja, det är faktiskt ytterligare en haiku-bok som är på gång. Som kommer till jul eller till våren. Jag vet inte riktigt. Och sen håller vi på att diskutera min biografi med olika förlag. Den haiku-boken kan bli bra. Jo, klappstips då. Ja, det skulle kunna vara. Om du hinner komma ut. En sista fråga bara. Tycker du att det var värd ditt straff som du fick? Man kan inte värdera människor på det sättet. Ska man se det till vad jag var värd så skulle jag suttit in i resten av livet. Ja, men så är det. Man kan liksom inte lägga ett värde, ett människoliv är ovärderligt, så är det bara. Ur ett rent självvis perspektiv vill jag naturligtvis komma ut. Och jag har full förståelse för alla brottsoffer som känner att nej, det är inte rätt. Jag förstår det, jag hade känt likadant. Men på någon nivå, ett straffsystem som fungerar måste vara baserat på statens sanktion. Inte den enskilda sanktion, för då blir det liksom... Då blir det som i USA där brottsoffer går in och liksom påverkar. Och jag menar, USA har en repressiv hållning till straffning. Där är det straff som gäller i Sverige rehabilitering. Och vi har valt den vägen, då får man följa den också. Och det är lite intressant, för jag vet en del personer som drabbats av brott. Sedan någon nära anhörig till dem råkat hamna i fängelse, då ändras hela ståndpunkten. Så det är väldigt subjektivt utifrån hur man ser det i just den stunden. Och jag tror det är väldigt viktigt för många att komma ihåg att ingenting är svart eller vitt. Det finns alltid 2 sidor av mynt och det finns en stor gråzon. Så skilj på gärning och gärningsman. Det är så enormt viktigt. Sen är inte du kanske samma människa heller som du var? Nej, ska vi titta rent biologiskt så är det väl att alla celler i kroppen byts väl ut för 7 år, om jag inte missminner mig från biologilektionerna på högstadiet. Så rent krass har jag bytt mina... Så jag bytt cellerna 2 gånger under detta straffet, och då är jag väl absolut en annan person, även biologiskt. Mm. Men det är klart att man förändras, man utvecklas. Hos oss män, testosteronnivå sjunker med åldern och allt sånt. Så jag menar, det är klart att utvecklas man, så ska man komma vidare. Och det är det riskbedömningen man tillför. Mm. Ja, då får vi tacka dig så mycket. Mm. Tack själv. Det var intervjun med trippelmördaren Rickard Nilsson. Och det vi ska göra nu är att vi ska ha ett eftersnack om vad vi känner och hur vi upplevde hela den här intervjun.
Och jag kan ju säga att vi var så pass nervösa så att vi faktiskt knappt vågade gå dit. Och vi stannade nästan kvar på stationen och tänkte liksom, nej, vi åker hem igen. Och, men när vi väl träffade honom så visste det att han är hur trevlig som helst. Och vi skrattade och vi skojade. Så hans chef sa att det här är människor som mördat tre personer, kan jag tänka det. Och jag vet till exempel att jag, om jag hade varit med den här personen och träffat honom och han var så trevlig då. Och någon kommer fram till gatan och säger att han har mördat tre personer, jag hade ju aldrig trott på dem. Nej, precis. Nej, han var ju väldigt hjälpsam och trevlig och pratsam under intervjun. Och han väjde inte för några frågor och han stod för det han hade gjort. Ja, det gjorde han verkligen. Han var ju väldigt engagerad i själva, alltså hela serien. Utan han undrade liksom hur vi har byggt ihop allting och hur vi ska göra i vidare avsnitt. Och massa, gav mycket tips faktiskt på liksom att, ja men gör inte så här, gör så här istället så blir det bättre. Och det har vi faktiskt alltså, tagit åt oss alla de tipsen och det visar sig att det är väldigt bra. Ja, oja. Och jag menar han har ändå rätt så bra erfarenheter. Han är bloggare, han skriver för magasinet Paragraf till exempel, han har skrivit 5 böcker, alltså... Ja, och någonting som jag också kan medge är att vi är väldigt nervösa när vi gör det här. Och jag får in mitt finger någon sekund där, jag hoppas inte det störde allt för mycket. Vi sa lite fel grejer, men det är någonting som man får träna på också och bli bättre på. Och det kommer vi definitivt att bli. Ja, precis. Nybörjarfel helt enkelt. För det här är faktiskt första gången vi gör något sånt här. Det här är bara en idé som jag fick till exempel. Jag är så glad att Johanna är med på det, för hon är guld. Och det var första gången vi gjorde något sånt här någonsin. Och vi var så jäkla nervösa. För det man ska tänka på är att vi intervjuar en trippelmördare, en person som vi aldrig har träffat, en person som vi inte känner. Och alla har fördomar, det hade även vi lite, vi var ju så pass nervösa. Men när vi väl träffade honom så släppte allting. Han bjöd på julmust och pärondricka och vi skrattade som sagt och skojade. Och sen började vi spela in intervjun. Så nu så ska vi släppa en till intervju och det är intervjun med hans chef. Och den kommer här. Och efter det så kommer första avsnittet att vara slut. Har ni någon person som ni vill att vi ska intervjua, så skriv gärna det i kommentarsfältet och glöm inte att prenumerera och lämna en like. Ha det bäst så länge, ta hand om varandra och så ses vi i avsnitt 2. Ja, då sitter vi här med Nina Silventoinen. Är rätt. Som är en nära vän till Rickard och även chef. Det stämmer bra. Jag driver magasinet Paragraf tillsammans med Nick Sundervall. Och han är ju på sin praktik hos oss. Under utslussen nu. Och han har ju varit med i Paragraf i det projektet sedan allra första början. För Dick kom i kontakt med Rickard för många, många år sedan. Jag tror att det var att han hade talat om den här livstidsfången som hade plockat sig så många högskolepoäng. Och blev intresserad. Och sen så började de brevväxla. Och sen har han... Och ett av våra honnörsord Paragraf är ju inifrån. Och inifrån anstalt så är han ju... rätt unik i sitt slag. Så att han har varit med sen dag ett, när vi drog igång 2012 tror jag vi startade. Och det var aldrig liksom några tveksamheter på att ha med honom? Inte från vår sida, för då hade vi redan att känna honom på ett plan. Men samtidigt så var vi rätt så noga med att, för han, jag tror att det var att han bloggade i början, skrev krönikor och vi hade bloggform på den tiden. Och då sa vi också att du måste nästan börja och prata om brottet, liksom. Att vi får börja där någonstans. Vilket han gjorde, och det blev en väldigt, väldigt bra text, kommer jag ihåg. Och sen har han ju skrivit om olika grejer liksom inifrån. Så det har varit väldigt, väldigt bra samarbete. Och du är även med på den här podden, Fängslad. Stämmer. Jag tror att tanken där när vi började prata om det var att Rickard ville, hade funderingar på att göra någonting om utslussen. Och att vi då kom fram till att en podd skulle vara intressant, för det är väldigt populärt och crime är ju, det drar ju folk. Plus att det finns ju ingen alltså, som har följt en livstidsdöms utsluss på det sättet. Och samtidigt ville vi inte låsa oss vid bara honom, utan att därför breddade vi det till andra aspekter. Och jag då som aldrig har varit i fängelse, men jag är ostraffad, men jag har ju besökt mycket genom mitt yrke, både häkten och anstalter.
Och sen har vi Henke, den tredje personen, som också, de lärde känna varandra under fängelsetiden. Så att det blir tre väldigt olika personer i det hela. Så att jag tror att det kan bli en väldigt, väldigt intressant kombination just på så sätt. Hur fick du upp intresset för sådana här saker? Alltså krim har väl alltid fascinerat mig, ända sedan jag var liten i stort sett. Men jag hade väl kanske då inte tänkt att det var någonting jag jobbade med. Sen bodde jag utomlands under 3 års tid och flyttade till Sverige 07 och ville börja plugga igen. Och jag var lite kluven på vad jag skulle plugga. Och av en slump så var det en researchutbildning som jag hittade som var på 1,5 år som jag tyckte lät intressant. För att den var så bred. Alltså som researcher kan du jobba med headhunting till företag, du kan jobba med casting, plocka personer, vem ska vi ha med i Paradise Hotel. Du kan jobba med, liksom, det är väldigt brett. Och sen har jag faktiskt haft lyxen sen jag blev klar med studierna och uteslutande jobba med kriminalfrågor. Och då har det varit poddar, dokumentärer, jag har gjort freelancejobb till advokater. Så att det, även krim är ju väldigt bred, men den är ju samtidigt nischad. Så att jag får jättetacksam att jag faktiskt kan jobba med det som jag, alltså mitt intresse, verkligen. Vad har du fått på för förhoppningar om podden? Jag har ju jobbat med en podd som heter Spår, som är mycket krim. Men det här är ändå en helt annan grej. För där gräver vi ju i ett fall med Anton Berg och Martin Jonsson som har haft den. Och jag har bara gjort de 2 sista säsongerna tillsammans med dem. Men det här är ändå en helt annan sak. Och sen finns det ju mycket olika typer av krimpoddar längre. Men det finns ingen som är som den här, som blandar så mycket och ändå har en röd tråd genom det hela. Så att vi hoppas på att det kan bli riktigt, riktigt bra. Och det tror vi också att det kan bli. Har du någonting att säga om Rickards utveckling? Alltså från när du lärde känna honom till hur han är idag? Jag tror att när jag lärde känna honom så var han väldigt nära den personen han är idag. Faktiskt. Och det har ju varit tillfällen när jag får tänka på... Alltså jag glömmer ju bort att han ibland att han faktiskt är dömd för ett vidrigt brott. För att den personen som jag känner är ju en jättebra vän som liksom, alltså på det planet också. Så att jag tror att jag känner en helt annan person än den som en gång i tiden blev den. Att han har utvecklats så otroligt mycket. Och är hjälpsam på alla sätt. Vad man än ber honom om så ställer han alltid upp. Alltså vi har sjukt roligt ihop. Alltså vi har sjukt kul ihop. Ja, vi får önska er lycka till med podden. Vi ser i alla fall fram emot den väldigt mycket. Tack snälla!